Är någon här? Hur är det efter du har ätit såna här bastanta luncher? Är det inte jobbigt att gå i trappor och sånt? Under våren nu har det varit motigt. Det är ingen tvekan om det. Jag förstår att det är ute i tid. Det måste vara svårt bara att prova alla sillsorterna. Det var svårt. Många gånger vidrigt. Och musiken då? Hur väljer man platta till en sån här tillställning? Du måste vara oerhört känslig. Oerhört öppen. Lyssna. Men när man har lyssnat färdigt så kommer man till en fas då man ska bestämma sig. Då har man vägt för och emot väldigt noga. Europe, Prisoners of Paradise och Wings of Tomorrow. Vad kommer det sig att du fastnar just för de här? Det svänger. Brukar du låtsas att du gör Tempest ibland? Ja. Vem är det som är här inne? En person med nyfikenhet, engagemang och övertygelse. Carl Bildt, sitter du ofta här i garderoben? I den mån det sker så är det framförallt ett uttryck för att man har för mycket att göra. Har du blivit helt vansinnig? Nej, men jag lever ständigt med dålig samvete av att jag inte hinner med att göra allt det som jag borde göra. Allt det som människor vill att jag ska göra. Lyssna nu. Du är inte partiledare längre. Varför går du inte ut härifrån? Jag tycker politik handlar om ledarskap. Sluta. Du ser ju alldeles blek ut. Du har fått mat, hoppas jag. Det har jag. Hör på mig nu. Skulle du kunna tänka dig att tillsammans med mig kliva ut ur garderoben och åka hem sen? Nej, inte idag. Skulle jag inte det. Tyvärr. Ja. Sitt kvar en stund till då. Men försök göra en ordentlig analys av den situation så ska du se att du snart vågar komma ut igen. Ja, jag hade väl en relativt lycklig barndom. Jag vet inte om så mycket hände mig egentligen. Kom sen att engagera mig så småningom i mera samhällsfrågor när jag kom först på gymnasiet. Hallå! Vi är här inne. Han gillar Europe. Så, du har gjort om din garderob till ett mysrum. Ja. Hur kommer du sig att vara intresserad av de här killarna? Man blir det. Du gillar Joey och det han har gjort, kan jag tänka. Det är klart att jag har lärt mig en hel del av honom, tagit intryck av det. Joey bor ju i Upplands Väsby i någon villa. Ja, jag kan tänka mig att du och din fru har varit där ute och satt på honom. Vi smög i granhäcken. Och trodde att vi såg honom och drog oss snabbt tillbaka för att inte störa. Hur kändes det att se honom på så nära håll? Det var stort. Vad tycker du om de andra i bandet? Fina människor. Skulle du vilja fjällvandra med Joey? Ja, det skulle jag faktiskt kunna tänka mig. Tror du han skulle gilla dig? Det tror jag. Sket du? Nej, det gjorde jag inte. Kom. Politikerna kan vi glömma, men jag tror att jag har hittat en konsult som vi kan samarbeta med. Bra, vi måste få till uppmärksamhet om det ska vara mening med det här. Han sitter här ute i restaurangen. I restaurangen? Vad spännande. Jag gav honom manuset till nästa program så får vi se vad han tycker. Hoppas att det är ett bra manus då. Ja, det kan ju i alla fall vara sämre än det här avsnittet. Där sitter han. Gyllenhammar, jo det är ju klart. Hej, här är de andra två. Hur fan hamnade du i riksdagshuset? Jag är road av politik och så var jag med i Folkpartiets partistyrelse. Men det var ju flera år sedan. Är du full? Inte speciellt. Kan inte du förklara för oss vad som händer här i huset? Politikerna verkar ju helt vilsna. Entusiasmen är just nu försvunnen och jag tror att man måste vänta på att det kommer en ny idé. Men vi har en ny idé. Att säga sanningen.
Vad känner du för det uppdraget? Jag tycker det krävs ett oerhört kurage för att hantera det. Ja, det är inte lätt. Men tillsammans kanske vi kan klara av det. Har du hunnit läsa manuset som jag gav dig? Ja. Vad tycker du då? Dåligt. Krångligt. Vadå? Vad menar du? Ja, det är ett detaljerat byråkratspråk för det första. Man kan inte sätta sig ner och läsa det och förstå vad som står i det. Nähä. Det andra är att det är bemängt med klumpiga skämt. Okej, det räcker. Men hur ser du på vår grupp och vårt sätt att arbeta? Det är oerhört mycket att göra i effektivitet och koncentration på uppgiften. Skulle du kunna tänka dig att hjälpa till med det? Ja, och bli en av oss helt enkelt. Jag tror det. Vi är ju rätt så samkörda. Jag menar, vad skulle du ha för roll? En roll som i så fall är att både syssla med den utveckling vi ska ha gemensamt och den del av den internationella världen där jag har lite mer kunskap kanske. Kanske det, ja. Vad säger ni? Nej, det kommer bara bli en massa bråk om vem som ska bestämma och ha makten. Jag tror inte att det blir någon maktkamp. Jag tror att vi har ett samförstånd över hur det här ska fungera i framtiden. Ja, ja. Det är möjligt. Har du sett vem som sitter där borta? Ett missfoster. Det är Sveriges finansminister. Du är bara avundsjuk. Ska vi gå och tala med Bosse? Han är kanske bättre än Persson. Nej, gör inte det. Han är så fruktansvärt tråkig. Det är vad alla säger. Han är kanske helt okej om man ger honom en chans. Man kan ju alltid ställa några frågor. Hej, hur är det? Vi gick till val på ett valmanifest som vi fastlade på den socialdemokratiska partikongressen i Sundsvall 1997, där vi sa att ända sedan 96 har ökat statsbidragen ordentligt till den här typen av verksamhet. Också de här åren, det säger vi har när vi väl får resurser. Och det har stått verksamheten, det säger vård, skola och omsorg måste stå först. Så det är framförallt de löntagargrupper som har fått kraftigt höjda egenavgifter under 90-talet som ska kompenseras. Sen sa vi samtidigt att om vi får resurser i ett senare skede, och jag tror att vi börjar komma i ett sånt skede nu med tyngdpunkt på låg- och medelinkomsttagare, då tror jag att man bör kunna klara både och under förutsättning att, och jag tror inte man ska ställa det här mot varandra i ett läge där vi har en tack, det räcker. Okej, vi fortsätter här. Det är roligt att du vill vara med oss, men vi måste ändå veta hur mycket du ska ha betalt. Ge mig ett bud, Britt-Marie, ska jag svara klart på frågan. Jag heter inte Britt-Marie. Han är full. Antingen det, eller så är du dum i huvudet. Är du dum i huvudet, eller jävlas du bara med oss? Ja, kanske både och. Nej, nu räcker det. Jag måste bara fråga, har du lagt hash någon gång? Sen 1971. Okej, men har du sådana vattenpipor med stagnolock hemma? Ja. Bra. Då kanske du kan berätta, när ska man dra in för att ska ta ordentligt? Så fort man lyfter på locket. Ja, då får man ju se allt på en gång. Bertil? Ska vi inte ta med honom? Nej. Men vadå? Jag tycker han verkar kunna sina saker. Vad är klockan? Kvart över två. Okej, då får jag köra den här grejen själva. Ja, men då kommer inte komma något folk. Jo då, jag har satt två killar på att fixa lite marknadsföring.